det jag tänkte att vi skulle prata om här idag. Så nu får du följa med lite på en annan del av världen. Du kanske kan gissa vart vi är någonstans. Ja, du hör väl ljudet. Någonting som jag verkligen har funderat på under en längre tidsperiod och som har eskalerat under de senaste månaderna, det är att hur kan det bli tydligare? Vad krävs för att få en riktigt, riktigt enkel, skalbar process för dig som, ja, men som är konsult, för dig som har en mindre byrå, som är frilansare, som absolut då vill gå från 100, kanske 200 000 i månaden upp till 500 000 eller, ja, men mer närmare kanske 1 miljon i månaden. Vad är det som krävs? Vad behöver du få på plats för att det ska hända? Eftersom jag har gjort den här resan själv så vill jag passa på att dela med mig av vad är de grejerna som funkat. Det är en ganska trevlig pool här. Ser. Det är väldigt, väldigt trevlig pool och trevligt hotell. Vad är det som har funkat? Men innan jag gör det så vill jag börja med att se vad är det som du kanske just nu sitter med? Vad är utmaningarna? Vad är situationen som du håller på att tackla? Ska vi se här om vi kan komma ut här. Den här situationen, det kanske är så att du håller på med, du har flera erbjudanden, du får dina kunder mycket på referenser, du jobbar med flera olika typer av kunder. När du gör din egen marknadsföring så är det svårt att få konsekvens, även fast du kanske jobbar med marknadsföring så är det svårt att få en konsekvent effekt, utan istället så är det så att det här leadsflödet och affärsmöjligheterna och förfrågningarna, de är ganska inkonsekventa. Därför tar du många olika typer av uppdrag, även fast de som du kanske inte egentligen gillar och vill jobba med, så tar du en mängd uppdrag för att se till att orderboken är, ja, men den helt enkelt är full. Det är ju en utmaning med det här, för att saker och ting som när man gör det första gången eller man gör det till många olika typer av kunder, där jag var fast, det var att, ja, men då behöver jag vara involverad i både säljprocessen, så säljprocessen gick inte alls att delegera, men inte heller leveransprocessen. Så det blir som att, ja, men man skulle kunna säga ett glorifierat jobb, som det står att man är entreprenör, va? Men egentligen så är man ju inte det, utan egentligen så sitter man med allt ansvar för att göra alla grejer och det blir nästan omöjligt att delegera. Och det här gör ju då att man blir generalist. Tänk dig att du är, ja, men om vi brukar ju prata om det här med doktorsmetaforen och sådär, kolla här. Alltså, kom igen, vad vackert. Jag visste väl att jag skulle ha tagit med Robert på resan. Nu gjorde jag inte det, utan han sitter ju här nu. Så att ljudet brast när vi var ute och promenerade och pratade. Så jag ska berätta för dig om doktorsmetaforen. Doktorsmetaforen, det är det sättet som vi på Next State använder oss av för att sätta oss i rätt roll, rätt state, rätt känsla för att ställa rätt frågor. Om du tänker dig att du är en doktor, när du gick till doktorn, vad ställer doktorn för frågor? De frågar, ja, vad är det som är fel? Vart gör det ont någonstans? Hur länge har det gjort ont? Vad har du provat tidigare? Och så vidare och så vidare. Och det är en fantastisk metafor för att hamna i rätt state för att driva säljprocessen och samtidigt vara rådgivande. Och nu tror jag vi kan gå tillbaka till den andra filmen igen. Det som jag vill ge dig här för att du ska göra den här resan och skala upp då från kanske 100 000, 200 000 i månaden till 500 000 eller 1 miljon i månaden. Det är 1-1-1-modellen. Det är den ena delen. Så du behöver ha en specifik kund som du väljer. Så någon som är på ett visst sätt. Så för det som är Inner Circle, som är vårt community för tjänsteentreprenörer. Ja, men det är väldigt tydligt. Där har vi personer som ska gå från 100-200 000 i månaden upp till 1 miljon i månaden. Och som är tjänsteentreprenörer. Man kanske är då en byråägare, precis det som vi har på den andra delen av Next State, våran byrå. Och det kanske är så att man är konsult eller man är frilansare eller liknande. Och då har man ett specifikt sätt av problem som är den andra delen. Så det första ettan, det är en kund. Den andra ettan, det är ett problem. Vi fortsätter och går ut här och
och titta lite grann. Och den tredje grejen då, det är ju ett värdeerbjudande. Du kanske säger, men Johan, det här blir omöjligt. Jag har massa olika typer av kunder. Det blir för svårt för mig. Ja, men tänk så här istället då. Att du har de grejerna som du redan nu gör. Men sen så för 2023, du kanske lyssnar på det här 2024 istället. Så då väljer du ut en kund, ett problem och sen ett värdeerbjudande. Och så fokar du på det. Och det är det som du ska göra mer av. Så du ser det inte som svart eller vitt, utan du ser det som en skala. Okej, ja, men jag kanske är på en 3 på en 10-gradig skala där nu. Visst, och då i slutet av året, ja, men du kanske är på en 7 eller en 8. Behöver inte vara att du flippar till en 10 om en vecka. När du har det på plats, då blir nästa steg. Och nästa steg, det är ju att ha ett beprövat sätt som verkligen gör att du kan attrahera kunder och ha en kundanskaffningsprocess som är riktigt bra. Där många går bort så, jag har gått bort. Det har varit så mycket smärta i det här genom åren innan jag fattade det här. Det var ju det att om man har flera problem, flera kunder, flera erbjudanden, då finns de här på olika ställen. Man har olika, tänker så här, okej, men jag måste öka mina intäkter, därför måste jag ha flera erbjudanden. Nej, det är tvärtom. Du behöver ha fler människor som kommer in i den här processen så att du bara gör mer av det du redan gör. Det är så svårt, det var så svårt för mig att fatta. Det som jag vill ge dig här nu, om du till exempel den kundanskaffningsgrunden i den kundanskaffningskanalen som vi har, framförallt för Inner Circle men också för byråverksamheten, det handlar ju då om LinkedIn och där bygga upp genom att skapa mycket värde för rätt människor, gå tillbaka till det här, en kund, och sen därefter konvertera den här kunden till, nu ska vi se, nu var det så här, jag börjar bli trött i armen. Så då konverterar du den här kunden till ett webbinar. Du kanske har varit på något av våra webbinar, du kan, om du går in på nextaid.se så kan du enkelt skriva upp dig där, så blir du inbjuden till de grejerna. Det kan vara ett webbinar, det kan också vara det som vi fokuserar på för Inner Circle. Det är en mindre workshop. Så konvertering från LinkedIn till en mindre workshop som är väldigt värdeskapande. Och där, för de som är absolut bäst, ja, men de tar vi ett säljmöte med. Som vi tittar på hösten 2022 för Inner Circle, då sa vi så här, okej, vi har, och nu blåser det ordentligt här, för jag hoppas att det låter okej. Har en sån här, en liten sån där, så det borde ju vara okej. Då sa vi så här, okej, men vi har 3 nivåer, och det här är ett rätt bra sätt att sätta mål på. Så vi har en G-nivå, okej, ja, men det är en ny medlem per månad. Vi har en VG-nivå, ja, men det är 2 nya medlemmar per månad. Och vi har en MVG-nivå. Okej, då sen som vi tittar på då, statistiken, så såg vi att av dem som är med på workshopen, då signar vi 18% av dem under hösten. Och det här är första hösten när vi verkligen, ja, men går ut och jobbar med det här. Det har funnits i några år, men det har bara legat och bubblat lite grann. Och när någon har liksom trillat ner i huvudet på mig då, och det har varit rätt person, så har vi bjudit in dem. Men nu börjar vi bygga en organisation kring det här. Det som är så intressant då, det är ju att då ser vi till våren 2023 här, så har vi en situation då min kollega Elin som jobbar med det här mycket. Ja, men hon har ju den fantastiska situationen att hon snart ska bli mamma. Men då kan vi ändå då fram till att hon planerat och går på mammaledighet, så kan vi se, okej, men har vi, då ska vi fylla upp 7 stycken platser till. Då behövs det ju då kan vi ju se statistiken. Hur många behöver vi ska vara med på workshop? Och då har vi sagt, okej, men vi fokar inte på antalet säljmöten. Nej, vi fokar på den viktigaste konverteringspunkten, vilket är då antalet människor som är med i den här workshopen. Och då säger vi, okej, men om vi har 40 personer som är med i workshopen under den här tiden, ja, men då vet vi att vi med råge kommer nå det här målet då. Och det som blir intressant också, det var det att när vi tittar tillbaka på hösten 2022, så sa vi, okej, men vi ska ha 50 stycken säljmöten. Men vi hade inte 50 stycken säljmöten. Vi hade ungefär, om jag kommer ihåg i huvudet rätt här, vi hade 25 säljmöten.
så hade vi då haft 50 säljmöten som vi utgick från, baserat alltså de som konverterar från workshop till säljmöte till rätt typ av kund som verkligen då passar in i Inner Circle. Ja, då hade vi ju krossat den här MVG-nivån och nu nådde vi precis upp till VG-nivån eftersom ja, vi hade helt enkelt för få personer som var med i workshop. Så det, för att recappa det här nu, det som du behöver då, det är nummer ett, så behöver du skifta och börja titta på, okej, men hur kan jag ha en kund istället för många kunder? Hur kan jag ha ett problem istället för många problem? Och hur kan jag ha ett värdeerbjudande? Och sen så baserat på det så jobbar du med din kundanskaffning med LinkedIn, där du då kopplar det till att bidra med ett värde, till exempel ett webbinarium, en workshop eller liknande, så att du i värdeskapandeprocessen faktiskt kan vara en schysst person som bidrar med mycket värde istället för den personen som kommer och kränger. Och gör du det här riktigt bra tillsammans med att eftersom du då kan gå från allmänläkaren till hjärnkirurgen, så kommer du kunna ta premiumpriser och då kommer allting att förändras, för du kommer kunna lösa dina kunders, som är rätt kunders, problem på ett helt nytt sätt och då kunna bygga en mycket bättre verksamhet. Nu är det dags, tror jag, för att ta en kaffe eller en öl eller någonting annat. Tack för att du har varit med. Om du tycker det här är bra, se till att du, för att jag kommer fortsätta med YouTube-kanalen här och verkligen jobba vidare med att det här innehållet ska vara riktigt, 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 riktigt bra, så vill jag att om du tycker att det är bra och du vill följa det här, se till att du prenumererar, trycker på den här klockan, likar och kommenterar så att fler får se det här. Tack så jättemycket. Vi hörs snart.